Lotta Rudefors, vad är läget i projektet Bita? Vi hade projektavslut här nu sista september och just nu så är vi ett nätverk, har vi sagt. Vi håller på att ska bilda ett förvaltningsråd och det räknar med att ska vara klart till våren. Det är ju 6 kommuner som har jobbat fram det här systemet som finns för Bita nu. Och man behöver bestämma hur man ska förvalta det här systemet framöver. Så vad kan det bli? Ett enda enhetligt system, en bra e-tjänst i molnet för att ha hand om redovisning av arbetet kring personlig assistans? Det kan man säga. Det blir ett gemensamt system för alla som arbetar med personlig assistans. Mm. Det är 3 olika vyer för det systemet. Både arbetsledare, assistenter och brukare i samma system. Mm. Och det finns inget sådant system idag. Men det finns ett i Kumla. Inger Larsson, berätta hur ni gör där. Mm. Och då kan man ju säga, precis som Lotta sa, att det är de här 3 delarna. Så man börjar med arbetsledarapplikationen. Där man då lägger in brukaren, man upprättar budget, man lägger schema för personalen. Sen så har assistenterna som jobbar hos brukaren har då en mobiltelefon där man då registrerar när man kommer och när man går. Man kan också sätta kommentarer till om det avviker eller det har skett någonting som arbetsledaren sen kan se. Arbetsledaren ser också i sin applikation att assistenterna har stämplat in. Okej, vad avkrävs själva brukaren, alltså den som behöver personlig assistans? Och brukaren då i sin tur har en webbapplikation där den via webben då kan gå in och se schemat, vilken assistent kommer till mig. Den har också möjlighet att se vilka omkostnader jag har haft för assistansen. Hur mycket pengar har jag kvar att använda för omkostnader? Och den ser också saldot på hur mycket timmar den har kvar. Mm. Så för arbetsledaren, för brukaren och för den anställde som ger den personliga assistansen. Vad är den stora fördelen? Det är ju att vi samlar all information i ett system. Så att man får samma information. Och varför vi kallar det bland annat är att det är brukarcentrerat. Det är ju att vi vill ge brukaren ett helt annat inflytande över assistansen. Att ha möjlighet att se, att följa och att kunna påverka. Brukaren kan också göra invändningar precis som arbetsledaren då. Men är det utan papper och penna, är det här enklare? Ja, det är det. Jag är övertygad om att det blir enklare. Alltså, nu har ni ett pilotprojekt i Kumla. Vad återstår i projektet? Dels är det ju att implementera hos alla brukarna i Kumla kommun och till andra kommuner. Men sen är det ju också det som vi hade med i processkartläggningen över den fullödiga e-tjänsten. Och det var ju också att detta skulle då kunna gå som en direkt räkning in till Försäkringskassan. Och där är vi inte i målen. Därför Försäkringskassan är inte redo att kunna ta emot det här digitalt. Och när är ni i mål? Ja, det kan inte jag riktigt ge dig svaret på faktiskt. När ni väl är det, när allting ligger på plats, vad är den stora fördelen då? Det är ju att vi har ett system som dels är väldigt genomskinligt, alltså det är synbart. Alla kan se utifrån sina vyer vad som pågår runt assistansen. Mm. Arbetsledaren kan se, brukaren har insyn i assistansen och assistenterna kan se och sen förhoppningsvis då är ju att Försäkringskassan, när de har möjlighet då också, ska kunna gå in och granska att vi verkligen har utfört den assistansen som vi säger. Och som jag tänker på, om jag vore brukare, jag blir inte lämnad ensam, ingen glömmer bort mig. Det är ju, och det skapar ju trygghet. Och det är jätteviktigt.